kommer ha maximal utdelning får man ändå säga här i första halvleken. Och den här nicken, ja, men titta. Ja, den är otrolig. Han söker Ronaldo tydligt, men jag vet inte hur den här kan gå in. För det är spelare på stolpen och målvakten tar den. Och håller kvar Djurgården, eller förlåt, Örebro i den där matchen. De vinner alltså, det blir alltså 1-1 i första matchen, match 2, X-linje och Superniner. Superniner tar ledning för Örebro en gång till för andra gången. Det är hade varit en biljett in i matchen för Fågelgren, men istället blir det åt andra hållet istället. Det är Dejek som gör mål. Örgryte vidare till slutet. I södra utslutningen. Så chockade över Bäggenhosa. Men jobbas in i matchen med den fantastiska bollen. Och gör 1-1 på det sättet den vinter. Men 2-0-1 faktum för Örgryte och Gärd i starten på den här första matchen. Glenn ska inte komma så jättemycket, utan det såg ut så här att Gärd tryckte på väldigt mycket. Och han kan skjuta utifrån också och göra mål på det sättet. Så tre skott, tre mål.